Så har vi åttonde heatet som nu har gjort sitt undervattenstag och vi tittar vidare till heat nummer 9 där vi snart ska få stifta bekantskap med Julia Franks från Täby bana 1, Tega Ekström, Västervik bana 2, Klara Örnhem, Växjö bana 3, Agnes Wedel från Västervik bana 4, Helmi Swanson från Gävle bana nummer 5, Lina Maltesson, Älvsborg bana 6, Sara Jenbro på Poseidon bana 7 och Lisa Bengtsson från Helsingborg på bana nummer 8. Och det här fältet är på väg att vända då de simmat 50 meter. Det är Sara Westholm från Kungsbacka som öppnar snabbast 35-62. Andra platsen, där har vi efter henne Maja Johansson Höganäs 35-82. Tredje platsen är Tilde Lantz 35-87. Jaha, då ska vi se om Sara kan hålla i detta även andra 50-an. Har ett personbästa från Swim Open 1-18-72. Och det ser lovande ut. De andra kommer något i kapp här in mot slutet. Och då är det framförallt banorna bredvid Westholm med Lantz och Dunberg. Och så går det även snabbt för Alicia Norberg-Randovo. Men upp mot mål så är det Tille Lantz ifrån Kristianstad som vinner med tiden 1:17:12. Andra platsen, den gick till Linnea Dunberg 1:17:30 och en tredje plats till Alicia Norberg-Randovo med 1:18:20.